Men det här ska väl gå galant, känner jag. Det var en grabb, alla såg han, eller hur? Var försvann han? Hur läggs samman med Sampe? Och välkomna ska ni vara till en ny liten CSGO Glock Challenge. Idag kör jag på Old Pass och jag kör en Depth Match. Och ja, jag hade tänkt att spela med den där Glocken idag och se hur mycket kills jag kan få helt enkelt. Nu möter vi inte så jättemånga, men vi får bara se helt enkelt. Det är en ganska liten, eller liten, det är en ganska stor bana skulle jag säga. Eller, vet fan. Det känns lite större än typ Dust 2, de där som man brukar köra på. Så det kommer bli en utmaning för mig verkligen, för jag hatar Glocken. Och yes, där fick vi en. Och alla hatar typ Glocken. Glocken är så dålig. Alltså om man jämför dem med USB:n. Så är den, eller P3000 då. Den är så dålig, Glocken. Man kan skjuta typ 10 gånger, de dör inte. Alltså, så jag ska se hur många kills man kan få med den på en deathmatch. Inte för att jag är ju bäst i världen direkt så, men ja, jag testar. Och jag har en ny Glock. Yes, det har jag. För jag sålde min Glock bort elemental för att kunna... Nej, han är low. Okej, framtiden. Alltså, kolla. Hur mycket dog? Jag dog... Okej, en hit då. Men ändå, det var liksom huvudet, ni såg. Och dinka var så där man liksom 51. Alltså, det är dåligt. Det är värdelöst. Här då, en free kill. Nu är det jättemånga folk där. Yes, 2 stycken. Aj. Så jag sålde min Glock Water Metal Starter som kostade typ såhär någonting ganska mycket. Och sålde jättemycket andra skins och vunnit lite på bet. För att köpa en ny AWP, för jag AWP väldigt mycket. Och jag har haft den fulaste AWP:n, alltså av alla, hur länge som helst. Den där AWP Wormguard eller vad den heter, typ såhär filter. Åh, den är så ful! Den är så ful, speciellt om man inte kör med såhär full HD eller grafik som jag kör. Då är den riktigt ful. Och ja, nu ska jag egentligen skaffa en AP-boom. Jag har haft den förut och det är typ... Jag älskar orange färg, som ni kanske har märkt. Och jag ska skaffa en AP-boom som är helt orange, minimalware. Så jag har råd med den typ, men den, alltså jag hade råd med den igår. Och sen skulle jag gå och köpa den, så köpte någon. Åh, nej. Nej, alltså fan. Köpte någon den jag skulle köpa, så nu har den gått upp typ så här en halv euro pris, så jag har inte råd. Jag vill inte sälja massa skins, för jag använder alla som är kvar nu typ. Jag kanske låter lite snål, men... Ja. Snälla! Oh yes! Ah, okej, okay, jag är ju död. Aj! Tja! Allt bra. Okej. Okay. 5 kills, 7 defs. Mitt mål... Ska vi säga 30 kills? Inte för mycket, inte för lite. Måste ändå göra någonting liksom. Och... till er som undrar hur man... Han är dinkad. Allt igen low. Allt igen low, oh yes! Till er som undrar hur man switchar så här, som jag gör så här. Coolt va? Så kan... Finns det på en video jag la upp på min YouTube-kanal för... Ja, kan det ha varit en vecka sen? Åh, nej! Alltså... 49 är enligt... Alltså, va? Jag skjuter han flera gånger väl? Det finns en video som heter Hur man bindar Seal Right Hand. Det förklarar väldigt enkelt. Hur man... ja, bindar Seal Right Hand helt enkelt. Så kolla gärna på den videon om ni vill... lära er hur man bindar så här, som slipper skriva... Ja, Seal Right Hand 1 och 0 i chatten hela tiden, eller konsolen hela tiden. Det är en bakom mig, jag vet. Jag känner att det här är en easy frag. Det är en grabba. Nej, han dog. Okej, så. Ja. Men det här ska väl gå galant, känner jag. Han gömmer sig här bak, skämtar du? Va? Det var en grabba, alla såg han, eller hur? Var försvann han? Tja, där är lite folk. Vart ska den här grabben? Okej. Han vill inte vara med i leken längre. Okej. Är någon här då? Jag vill ändå liksom nu när jag sitter här be lite om ursäkt för lite inaktivitet. Jag vet det har varit, eller alltså, jag har varit så här ganska aktiv ändå, så varannan dag så här. Och jättemånga har skrivit att åh, vad kul att aktiv sånt. Alltså det, jag uppskattar det verkligen när ni skriver sånt. Det är riktigt kul att ni märker att jag är aktiv och det gör ju mig liksom mer motiverad att vilja fortsätta vara aktiv. Verkligen. Så det är riktigt kul att se sådana kommentarer, verkligen. Men det kommer inte upp en video nu på 3-4 dagar nu efter, när jag lägger upp den här. För att, ja, ni vet säkert vad jag kommer säga.
Jag går i nian i skolan, alltså det är, alltså jag har så otroligt mycket plugg, alltså det är sjukt. Det är sjukt. Ja, sen att jag inte är snabbast på att göra alla läxor eller vad nu är. Det är en annan grej. Men, så, ja, det blir typ att jag sätter mig vid datorn typ så 11 på kvällen. Eller jag sitter vid datorn och pluggar, men alltså att jag kan börja göra något annat vid 11 på kvällen typ. Och då är det ingen idé att börja räcka en video. Ja, man hänger och räcka med, alla typ dragit. Och sen man är trött, låter som om man typ ska, jag vet fan, somna vilket syn som helst. Man låter inte motiverad och liksom, ja, kolla på eller göra några videor liksom. Jag är fan rädd ibland, han snackar, jag bara, vad fan är det där? Ställ man, okej. 69 i 6 hits. Alltså, inte ens 70 eller 80 liksom. Okej, det var ju typ 80 de här 70, men ja. Så skolan har tagit, liksom, det tar över mitt liv just nu. Så jag kan inte göra så mycket på YouTube. Men på helgerna ska jag försöka, jag hör på topprösten här. Då ska jag försöka, men jag måste ju plugga det också, tyvärr. Men snart är det jullov och jävlar, då blir det, jag ska försöka med videos varje dag på jullovet. Och sen så, kanske, jag säger bara kanske, så kommer det komma rätt nice videos under jullovet. Jag säger inte att det är 100%, men jag, mycket säger min brorsa och Sappen Adrian då, som heter, kanske ska dra till något typ år eller vad som helst, något sånt där ställe, och vara där några dagar eller en dag och och skidor, chilla liksom. Och då kommer jag ta med mig en GoPro eller vad som helst och bara filma. Och göra en liksom chillfilm. Det är inte helt hundra att det är planerat att vi ska dra det än. Men om du vill någonting så kommer det komma en film med det på YouTube. Alltså när vi är där och sånt. Så lite sådana filmer kommer komma på jullovet. Typ någonting med nyårsafton, vem vet. Lite så här, lite roligare filmer. Bara nu är det samma liksom. Så jag ska ha komp, är det Overwatch och sånt där. Så jag känner att vi behöver lite variering på kanalen, känner jag. Det är ganska enformigt. Men ni kanske gillar det, jag vet inte. Men jag känner att vi behöver lite nytt. Ni får jättegärna kommentera saker jag kan lägga upp. För, alltså jag har, det känns som att jag bara har typ så här, tre grejer jag kan lägga upp. Typ Overwatch, eller typ The Challenge har lite. Nej, han knivar. Challenge, vad är det mer? Comp och Overwatch typ. Det känns som att det bara är det typ. Alltså det är så här, det är som ni vill se typ. Som någorlunda många säger. Jag vet att komp är, det är typ det alla vill se. Det vet jag. Men det är typ det som tar längst tid att göra. Att spela in för bra gameplay. Det är det som liksom tar... Ja, hur gick det med det att vi skulle få 30 kills? Det gick jävligt bra. 15 kills liksom. det är det som tar längst tid att göra. Renderingen är insane. Typ 2-3 timmar. För att rendera en kompvideo, en normal kompvideo på en halvtimme, 45 minuter. Så det är sjukt alltså. Och ladda upp dem. Ladda upp dem tar ungefär 7 timmar kanske. Med mitt bra nät. Du ska dö. Ajajajaj. Nej. Okej, men RIP. Vi kommer inte kunna få var det, 30 frags. Vi kan försöka med 20. Lite mindre mål. Nu har vi 17. Så 3 till kan vi få på 1,47. Det tror jag. Eller kan vi få 13? Nej, ska jag. Nej. Nu är det någon som är som mig. Åh, nu blir det lite music här. Nice music, dude. Okej, han mutar vi. Fast jag var där den först. Men vem är det som håller på? Sorry. Yes. Många till behöver vi. Oj då, kör. 2 till. Alltså vi ligger näst sist. Det här är inte okej. Åh nej, han har skarren. Oj, oj, oj. Kör på dig med. Han har P90 jag får honom. Min Glock. Han har P90 jag får honom med Glock. Alltså det får inte hända. P90 är det. Det är det vapen man alltid ska röra honom med. Kör han P90 igen. Och jag fick han. Nästan. Okej. Okay. Jag dog till 33. 33 i 3 hits. Aha. Säg bara bra person, så försöker jag. Okej, nu blir det lite... Kommer jag vinna det här? Eller vinna? Alltså, klara min lilla utmaning här. Det är frågan vad alla undrar, va? Springer han och gömmer sig för mig? Han bara, nej men Sampa, han ska inte få klara sin challenge. 98 i 5 hits. Mysigt. Jag kommer inte klara.
Snälla. Snälla. Yes, yes, yes. 20 kills. Okej, jag vet, det är riktigt dåligt. Alltså det är inte överhuvudtaget bra. Men det var, alltså, det är bättre än 19. Åh, det är 21. Tja. Pika då. Nej, jag dinkar. Fuck. Okej, skitsamma. Om tyckte vi var bra, underhållande, vad som helst, glöm inte att lämna like. Kommentera någonting, spela in som jag sa. Prenumerera jättegärna om ni är nya på kanalen, så missar ni inga videos i framtiden. Annars får ni ha en positiv dag och kväll, syns vi i nästa video. Ha det bra, hejdå.